Maxhete nu. Smoke kort. Det gap i den. Ja, det kommer gap i den där. Tjena, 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 nice. En till, två mid, två mid. Bra, nice, har du en till. Nice, en till. Ah, sista är där. Jag fick slut på bulen. Han är taggad som fan. Mid, det med. Löper säcken, kanske hus. Va? Va? Vad? Jag som fick honom.